Tack så bra. Ja, jävligt kul att vara tillbaka i Sundsvall och lira lite. Nu tänkte vi skoja till lite och köra vår senaste singel från vår nya skiva. Det här låten, ja vad ska man säga, det handlar om ormar och symbolik och grejer. Det kommer gå jävligt fort. Jag heter Seraph Sublime. We'll be right back.
We'll be right back.
Åh jävlar, tack så mycket, tack. Ja, vad säger ni? Tänkte vi skulle köra någonting i 4-4? Nej, det kommer vi inte göra. Fy fan, det är, nej. Nu ska vi ta och köra en låt som heter Intrastrofe. Den finns också med på vår senaste skiva. Som man kan köpa här i afton till mycket förmånligt Norrlandspris. Nej, vad säger ni? Ska vi köra? Jag tänkte att Micke skulle få inviga den här med ett otroligt rent ljud på gitarren. Så får vi se vad som händer sen. Ja. Kakofoni och polyrytm experiment med en riktig rökare från 99.